Men det är säkert det ska ju likadant där. Va? Vi ska säkert göra något liknande det här. När porten är... Naha, okej, vi ska ta talet då. Här var det stilla. Det var ju tråkigt. Mm. Jag orkar inte gå själv. Det var... Många väskor. Det var. Jaha, är vi på en flygplats? Det skulle jag skulle aldrig kunna gissa. Nej. Jag hängde med dig runt den. Runt vad? Runt den pelan. Hur fan har den killen kört? Det måste varit något viktigt om den där vart är den? Jo. Ja, det går var det är, men jag vet inte. Det ser nästan ut som att vi kommit härifrån. Nej, vi kommer från ett hål typ. Wow. Ja men... Bara sluta skrik. Ja men är de avstängda nu bara det? Man kan inte sprinta här. Nej, nu så. Ja, snart kommer det vänens post va? Kommer hon själv. We cannot avoid that atrocity for much longer. For much longer. Där har vi hon som skriker till. Står det verkligen majonnäs där? Ja det gör det. Där har vi henne. Eller hade. Ja, det är en sån där ful jävel i nyllet på mig nyss. Jaha. Du sa ingenting ens. Nej, men han gör ju ingenting ändå eller så. Han skadar ju henne. Det är typ inget man kan förhindra. Där kom det sprang hon. Det händer ingenting när jag gör något. Jaha. Lite irriterande då. Left 4 dead. Here it comes. Så han det? Nej men så. Wow, kommer rök. Slida mig på. Jag vet inte. Nu har du kastat mig med. En. Är det? Jag trodde det var nere. Nej. Det är inte så lätt. Nej, vi ska nog inte in här. Ah, två! Ja, men... Wow, en bomb! Du kan ta hans kropp. Ja, men jag... Vänta. Men... Jag kan inte det.
Jag får lite killa. Det är bara en kvar en dot. Jag har ingen ammo. Tack. Bakom dig, han är ju där. Han var inte han på bara. Jag har ingen ammo. Men ska han springa iväg? Ja, vänta tills jag har fångat han. Här. Vänta, här inne. Wow! Nej, vänta. Vänta. Så. Du. Och vad ska vi? Åh! Jag kommer inte ens in där. Akta. Det ser ut som vi ska vidare där. Det verkar som det. Jag går bara, ser hur långt jag kan komma på ett ungefär innan jag teleporterar mig till dig. Jag måste gå vidare bara. Nu börjar det typ ändras färg. Nu är det helt typ svart. Fortsätt. Jag kommer när som helst teleportera mig till dig. Så, nu teleporterar jag. Det är så långt man kan gå. Nej. Fick ett barnbyte. Eller inte. Ser lite kladdigt ut. Oj. Lite, vad gjorde du? Jag sköt mitt i smeten. Ah, ja. Vadå, då? Det är inte Left 4 Dead nu? Jo, tydligen är det då. Oj, det var det. Kom. Fan, får man upp denna dörren då? Får man säkert upp när man dödat alla? Ja, håll dig på den här sidan. Ha. Well. Så. Kom. Jag kommer. Oh man. God damn it. Nå, typ. Bara bit ihop, kärring. Ja, eller pressa ut ungen så är det gjort. Ja, hur svårt kan det vara? Vad har skålat 1-10? Earth, just be close.